200 cesium. Han ökar inte steglängden, men det är faktum. Och han är mål. Nu! Och nu, Arne. Och det blev nytt världsrekord. Och Anders Gärder leder där 100 meter kvar. Och det är Malmgärder som är två av Marius som är tre av Malmgärder. Kommer igen! Han går upp jämtidigt med Anders Gärder i sista bocken. Och så rämlar Malmgärder! Nu är det där och så på en långpunkt. Och kan glida in i mål. Den kan glida in i mål. Den gör det! Den glider in i mål! Det är den underligaste match jag sett i mitt liv. Japaner som hoppar, japaner som kastar sig, japaner som fläker sig. Japaner som gör allt för gränsegen och tippar. Bara att kunna klara honom med tid, sätter in en strutt in med Gunnar Larsson jämstidigt med tid och går precis lika in i. Och Gunnar vinner! Han vinner guldet på 400 meter med tid. Går med bollen, de kommer så småningom först nu. Och då accelererar Hamrin, håller bollen fortfarande och tränger chefer på. Hamrin håller bollen i alla fall, lekar där så blir två man. Vi kan sätta in och han skopererar i mål! Ja! Oj, 8, 9, Floyd är upp igen, det är nästan omänskligt. Domare bryter matchen, vi har fått en svensk världsmästare. Ingemar Johansson, utan tvekan, en höger backbake man inte har skådat i det här landet på Årtidala. Ursäkta, jag skriker. I idrottslandet Sverige är Västernorrland det ledande idrottslänet. Och fördelen med de aktiviteter som finns att välja på i Västernorrland är att det är så varierat. Det går att prova på det mesta. Ja, man ska få prova allt tycker jag. Jag höll på med alla möjliga idrotter när jag växte upp. Det var alpin skidåkning, längdåkning förstås, då, orientering, friidrott. Jag hade häst. Höll på med gymnastik och i skolan spelade väldigt mycket basket och bollsporterna. Och, så att, jag höll på att testa det mesta som fanns att tillgå när jag växte upp. Och det har jag inte ångrat. Det har man ju nytta av hela livet, att man blir allsidig. Först vill jag gärna och regeringens vägnar gratulera er alla till en fantastisk anläggning, en fantastisk skola som ni har här i Resele. Det är naturligtvis så att de som framförallt kommer att ha glädje och nytta av det, det är våra framtida idrottsstjärnor som ni ser allihopa här. Tycker de är värda en stor applåd, inte bara för sin sånginsats utan också för sina idrottsinsatser. Men jag tror det är oerhört viktigt att vi lär oss tidigt de här viktiga stegen när det gäller att vara fysiskt aktiv och föra med det som en del i vår folkhälsa. Och kan vi knyta ihop skolan och idrotten på det sätt som sker här så är det naturligtvis det allra bästa. Vi är värda ett väldigt starkt eftersom vi ju faktiskt har 3 miljoner medlemmar, en tredjedel av svenska befolkningen. Och idrott engagerar ju alla. Så att vi ser att vi kan göra ännu mera och vi tycker att vi är väl förtjänta och berättigade till ett rejält stöd från samhället. Idrott och politik, det hör ihop. I alla fall i Västernorrland. Det är viktigt att politiker och beslutsfattare på olika nivåer är insatta i idrotten. Idrottsförbundet vill framförallt visa på idrottens betydelse inom livsmiljö, regional utveckling, integration, etik och moral. Och då kommer gamla stjärnor till nytta. Och för varje liten klubb är det en överlevnadsfråga att hitta något nytt, något unikt. Som AIK Hockey i Härnösand. Bra! Bra! Applåder och visningar! Men det som man är allra mest stolt över, det är alltså det arbete som de 20 000 ideella ledarna gör. Och vi har föreningar, det var någon som nämnde här uppe i förmiddagen då, Doxa VTK, vi har Junsele, vi har Ljusdal. Det är alltså föreningar som, om inte driver halva samhället, så en stor del av samhället egentligen. Uppvaktningen i Härnösand avslutades med att dansgruppen Spirorna bjöd på underhållning. Det gjorde även Friskis och Svettis. Och inte minst, showgruppen Ung utan pung. Nu har vi inlett marschen mot de kommande 100 åren i idrottens tjänst. Och det mesta tyder på att det blir kvinnorna, damerna, tjejerna som kommer att dominera i framtiden. När mannen symboliskt lämnar scenen.
Ja, Bosse. Det måste väl vara underbart att vara idrottsminister i dessa tider. När vi har skördat så stora framgångar i till exempel friidrotten i Finland. Ja, det är fantastiskt och det är roligt att komma till Reselö också. För här är ju framtidens idrottsstjärnor som vi har runt omkring med alla tjejer och killar som ska bli den nya Carro Klüft och den nya Stefan Holm exempelvis. Ja, har du märkt någon ökning utav intresset för idrotten? Ja, definitivt. Intresset för idrotten har ökat väldigt mycket de senaste åren. Inte minst för friidrotten som nu har haft stora framgångar. Men det är väldigt roligt att just skolan och idrottsföreningen kan samarbeta så bra. Och det är precis vad Reser idrottsförening gör tillsammans med skolan här. Så det tycker jag är ett väldigt föredömligt exempel. Vad har breddidrotten för socialt betydelse i Sverige? Väldigt stor. Breddidrott och elitidrott betingar ju varandra, så de hör ihop. Utan en stor breddidrott så får vi inte fram bra toppidrottsmän och elitidrottsmän. Och tvärtom, elitidrottsmännen är naturligtvis viktiga föredömen också för dem som börjar med sin idrott i skolan. Och det är viktigt att ur folkhälsosynpunkt att vi har en bra breddidrott. Men det är också viktigt som social företeelse. Man lär sig att samarbeta i en idrottsförening, man lär sig att ta hänsyn till andra. Och det är en bra demokratisk uppfostran helt enkelt att vara verksam i en idrottsförening. Så att idrotten har många plus.